utskottets betänkande 27, fri och rättigheter med mera. Ordet för anförande går först till Karin Enström, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, vi ska nu behandla det näst sista ärendet i KU:s debattdag i kammaren. Vi har koncentrerat våra ärendedebatter till idag. Men det här är då inte en del av granskningsbetänkandet, utan det här är ett motionsbetänkande som heter KU27, fri och rättigheter med mera. Och utskottet har behandlat ett flertal motioner och motionsyrkanden från den allmänna motionstiden. Och yrkandena gäller verkligen en stor bredd av frågor. Det är frågor om diskriminering, det är frågor om förebyggande av våldsbejakande extremism, det är frågor om medborgarskap, det är också frågor om äganderätt och näringsfrihet. Och jag skulle inte vilja lyfta det som handlar om fri- och rättigheter, men också hur vi moderater ser på grundlagarna. Jag vill först säga att vi moderater står naturligtvis bakom den uppgörelse vi hade i förra grundlagsutredningen. Men det har nu gått ganska lång tid sedan den förra grundlagsutredningen tillsattes. Och vi tycker att det finns anledning att återigen överväga en rad förstärkningar av grundlagsskyddet. Både vad det gäller individens rätt gentemot staten, men också för att bygga den svenska rättsstaten och demokratin starkare. Så vi moderater skulle vilja se att en ny grundlagsutredning tillsätts, där bland annat man ska kunna lämna förslag på hur domstolarnas självständighet kan stärkas, hur lagrådets ställning och domstolarnas lagprövning kan stärkas, samt hur grundlagsändringar kan försvåras. Och vi ser ju nu runt om oss i vår omgivning, till och med i europeiska länder och EU-medlemsländer, att inte minst domstolarnas självständighet utmanas. Vi ser inte det hotet i Sverige idag, men för att Sverige ska vara bättre rustat i framtiden för den typen av, ja, den risk som det ändå innebär, så ser vi att det finns anledning att just titta på. Finns det förslag, och det finns det, som kan göra att domstolarnas självständighet blir större? Vi menar också att det finns behov av att stärka skyddet för de i grundlagen fastslagna mänskliga fri- och rättigheterna. Och vi tycker att det är motiverat att fortsätta att stegvis utveckla regeringsformen. Vi kan inte se att det finns någon anledning till att de grundläggande mänskliga fri- och rättigheterna som läggs fast i vår egen grundlag ska spela mindre praktisk roll och därmed ha lägre status än motsvarande rättigheter i den europeiska konventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna och de grundläggande friheterna. Vi har också förslag om att vi i det här sammanhanget ser över diskrimineringsförbudet. För det är alltså skillnad mellan regeringsformen och diskrimineringslagen, hur det uttrycks, hur diskriminering att det inte får gå till, men på vilka grunder och hur man uttrycker det. Vi har också glädjande nog, när det gäller grundlagsfrågor, så har vi ett tillkännagivande till regeringen om att man bör tillsätta en parlamentariskt sammansatt kommitté med uppdrag att se över och stärka det grundlagsreglerade egendomsskyddet. Det är en viktig grundbult i det fria samhället att äganderätten respekteras, och det måste gälla även näringsidkare, skogsägare och de gröna näringarna, för att ta några exempel. Vi har ett antal reservationer på en mängd olika områden, men herr talman, vi för tidsvinnande så yrkar vi endast på bifall till reservation 1. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Thomas Hammarberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Och är det så att jag missade i slutet av mitt inlägg, vill jag redan nu säga att jag önskar er en bra semester under de här kommande månaderna. Och ett varmt tack till mina kollegor i
utskottet och den fantastiska kansliet som vi har som stöd till er. Så nu har jag sagt detta. Vi har alltså i konstitutionsutskottet också behandlat ett antal motioner, mer än 20. Och en av de motionerna har faktiskt fått ett bifall, vilket ju är ganska ovanligt i vårt system som ni vet. Det råkar vara en motion som vi hade lite svårigheter med, så det kommer att bli en reservation på den punkten. Men jag vill understryka att om det bara en motion som blir bifallen så innebär det inte att det här motionsarbetet är överflödigt. Tvärtom så är det många av de här motionerna som speglar både en oro och en prioriteringskänsla och en villighet att gå vidare när det gäller de överenskommelser vi har om mänskliga rättigheter. Jag är övertygad om att regeringskansliet tittar också på de motioner som inte har blivit bifallna utav oss här i arbetet. Jag skulle faktiskt vilja rekommendera de krafter som finns ute i samhället, lyckligtvis de olika organisationerna som arbetar för mänskliga rättigheter, att titta på det dokument som är resultatet av vårt arbete när det gäller fri- och rättigheter, mänskliga rättigheter. Därför här finns det en massa bra bakgrundsinformation och en anknytning till olika stadganden, inklusive naturligtvis regeringsformen, som är viktig för de som arbetar för mänskliga rättigheter att vara medvetna om. Så det är ett värdefullt dokument. Jag säger det också därför att jag tror att det finns några motioner i årets skörd som faktiskt speglar en viss islamofobisk tendens som jag hade hoppats inte skulle finnas där. Men i övrigt så menar jag att motionerna är verkligen värda att ta på stort allvar och diskutera, även om de blivit inte bifallna eller avslagna. Jag skulle vilja nämna några saker i största allmänhet. Den första är att i år så kan vi högtidlighålla att det har gått precis 40 år sedan riksdagen beslöt om att barn inte ska misshandlas, agaförbudet. Det sågs internationellt som väldigt långtgående och kanske lite omstörtande. Nu har vi en situation när den idén om att man måste skydda barn från övergrepp av olika slag, inklusive i deras egna hem. Så att vi har en lagstiftning påminnande om våran nu i en majoritet av Europas stater och flera andra länder också. Det har varit viktigt. Också viktigt har varit när det gäller internationell påverkan. Vårt ombudsmannasystem, vårt gamla ombudsmannasystem, har nu kopierats i land efter land. Vi har i samtliga länder i Europa nu ombudsmannainstitutioner som bevakar just att mänskliga rättigheter respekteras. Och vi är medvetna också om att vårt arbete för kvinnors rättigheter har fått spridning och blivit en inspiration för olika nya initiativ för att skydda kvinnorna från övergreppen, också att ge dem en möjlighet att delta aktivt i politik till exempel. Så vi har spelat en viktig roll där. Och vi har varit aktiva i arbetet för att försöka förstärka de internationella normerna för mänskliga rättigheter år efter år. Och det här har gjort att vi också har tagit på oss ett visst ansvar för att lyssna till de kritiska synpunkter som kommer mot Sverige, till exempel när vi har representanter, rapportörer som kommer från olika organisationer här för att titta på hur vi genomför arbetet för mänskliga rättigheter. Och vi har fått kritik till exempel när det gäller samernas rättigheter. Det finns en uppfattning internationellt och väl underbyggt enligt min mening att vi inte har gått tillräckligt långt på den punkten. Så här har vi en del att själv vara ödmjuk inför. Inte bara att vi kan ge en del till det internationella samfundet, utan också att vi har en del att hämta ifrån erfarenheter i andra länder. Detta mer allmänt. Jag skulle vilja säga någonting om de motioner som har tittat lite närmare på. Och det gäller, ska se vilken jag ska börja med. Jo, en motion som vi har reagerat ganska starkt emot, det är de förslag som har kommit att man skulle kunna dra undan medborgarskapet för personer som faktiskt har medborgarskap redan, men personer som har en utländsk bakgrund och personer som har begått någon form av kriminell handling. Vi menar att man ska vara
utomordentligt försiktig när det gäller att ta tillbaka medborgarskapet för någon som faktiskt redan är medborgare. Och om vi tittar på regeringsformen så är den väldigt tydlig på den här punkten. Den accepterar inte att man tar från någon som har medborgarskap detta privilegium. Och det står också tydligt att man inte kan vägra en person som är medborgare att komma till vårt land, och de kan inte landsförvisas från vårt land så länge de är medborgare. Det finns egentligen bara ett skäl att ifrågasätta medborgarskapet, och det är när själva beslutet om att man är medborgare har kommit till på olaglig grund. När det har varit mutor eller när det har varit falska uppgifter, oegentliga uppgifter, då finns det möjlighet att börja titta på detta. Men i övrigt så måste man slå fast att medborgarskap inte är på prov. Medborgarskap som finns där ska skyddas, och de problem som uppstår med detta ska vi lösa som vi löser med alla andra svenska medborgare. Så det är vår position vad det gäller den frågan. Sen det här om äganderätten. Äganderätten är försvarad i regeringsformen. Och det är väldigt viktigt att hålla fast vid detta. Och ingen vill naturligtvis upphäva det på något sätt. Det står där i regeringsformen att ingen kan tvingas avstå från sin egendom eller utstå inskränkning av användningen av mark eller bostäder utom när det krävs för att tillgodose angelägna allmänna intressen. Och rätten till full ersättning är också garanterad i regeringsformen. Vi menar att detta är viktigt. Vi menar att frågan egentligen borde diskuteras i form av att det finns ett behov av att titta närmare på de olika intressen som kan komma i fråga när det gäller äganderätten. Att det behövs en rimlig avvägning och en klok beslutsprocess när intressen står mot varandra. Till exempel äganderätten å ena sidan och strandskydd, allemansrätt, skydd av djur, växter och ekosystem. Att i nuläget bara stärka den grundlagsreglerade egendomsrätten fann vi inte vara en idealisk lösning, särskilt som visst arbete nu pågår inom regeringskansliet för att förbättra förutsättningarna för, i det här fallet, ekonomisk kompensation. Vi kommer alltså att reservera oss på den punkten som jag nämnde tidigare. Ett litet tillägg. Frågan om äganderätten kan faktiskt ses som en aspekt av de ekonomiska och sociala rättigheterna. Det är intressant därför att det förekommer en debatt i vårt land om att de ekonomiska och sociala rättigheterna egentligen inte beses som rättigheter. Alla har naturligtvis rätt att ha en egen definition om vad som är mänskliga rättigheter. Men vi har internationella överenskommelser som Sverige har stått bakom hittills om att i begreppet mänskliga rättigheter ingår också de ekonomiska och sociala rättigheterna. Om man tittar på de viktiga fördrag som vi står bakom nu, till exempel barnkonventionen eller den väldigt viktiga konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning, så bygger de på att även de ekonomiska och sociala rättigheterna respekteras. Och att börja riva upp i detta, menar vi, skulle vara högst olyckligt. Och jag hoppas att vi, oavsett våra partipolitiska övriga positioner, kan vara eniga om att de definitioner av mänskliga rättigheter som vi har på internationell nivå, som vi hittills har stött, inte ska börja uppluckras. Just nu råkar det faktiskt pågå ett samtal i Templum där en av de svenska hedervärda organisationerna som arbetar för mänskliga rättigheter kommer att presentera just ekonomiska och sociala rättigheter med fokus på samernas rättigheter och på rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Tack för mig. Tack. Ska vi uppfatta det sagda som ett bifallsyrkande till reservation 17? Ja. Tack. Då går ordet för anförande till Mikael Strandman, Sverigedemokraterna.
Tack för ordet, herr talman. Jag vill också passa på att önska en trevlig sommar till mina kollegor i konstitutionsutskottet och tacka också kansliet för det fantastiska arbete under det här gångna tiden. Herr talman, den största segregationen i Sverige är den kulturella. Det går inte att bortse från att till Sverige har kommit väldigt många människor från andra länder som uppskattar vår välfärd och vårt starka sociala skyddsnät. Som uppskattar vår natur, men som kanske inte alltid delar svenska värderingar om jämställdhet eller individens frihet. I den kulturella segregationen har extremismen blomstrat och med den har uppkommit nya krav på särbehandling. Istället för tydliga riktlinjer för vad som kan tolereras har det mesta accepterats i mångkulturalismens namn. Denna politik har nu nått vägs ände. Istället för att uppmuntra människor att sluta in sig i sitt etniska utanförskap, ofta med starkare hedersnormer och en ortodoxare syn på religionen i hemlandet, så skulle man ha uppmuntrat dem till assimilering och därmed inkludering i majoritetssamhället. Vi skulle ha klargjort vad som gäller från första början. Sverige är ett sekulärt land där religionsfrihet råder. Men vilken högre makt du tillber, det är din privatsak. Religion ska inte blandas in i det offentliga. Vidare så eftersträvar vi i Sverige jämställdhet mellan könen. Detta måste de som väljer att flytta till Sverige acceptera. Terrorism och extremism är i grunden ideologiskt motiverade, varpå det behövs ett regelverk som i tidigt skede upptäcker och motverkar framväxten av de extrema ytterkanterna gällande politik eller religion. Allt för ofta uppmärksammas att ideella föreningar eller trossamfund bjuder in predikanter som sprider antisemitiska eller antidemokratiska budskap eller förhärligar islamistisk extremism. Den svenska staten ska aldrig finansiera framväxten av eller underlätta och befrämja våldsbejakande extremism eller antidemokratiska värderingar. Vad det gäller den allmänna rättsskipningen så förekommer det att människor ljuger eller mutar tjänstemän för att få uppehållstillstånd och senare medborgarskap i Sverige. Andra individer kan ha uppträtt skötsamt i början och fått medborgarskap men sedan börjat ägna sig åt brottslighet. Vidare förekommer det tyvärr att individer ger sig av för att delta i främmande maktstyrkor på ett sätt som strider mot internationell lag, mot folkrätt och Sveriges intressen. Vi tycker att detta är helt oacceptabla beteenden och medborgarskapet ska inte finnas till för att skydda sådana människor. Vi Sverigedemokrater har sedan länge drivit en politik som syftar till att skapa en bättre assimilering genom tydlighet om vad som gäller i Sverige. Ungefär så som sker i resten av världen. Det vill säga det som är normalt när man flyttar till ett nytt land. Att man anpassar sig och följer landets lagar och regler. Herr talman. I flera av våra motioner till riksdagen gällande konstitutionsutskottets betänkande Fri- och rättigheter har vi motionerat om att stoppa det offentliga samhällets legitimering och anpassning till den islamistiska ideologin. Vi vill ha ett skärpt regelverk och tillsyn gällande bidrag till ideella föreningar och trossamfund. Svenska staten har nu under lång tid finansierat islamistiska föreningar, de flesta med starka kopplingar till Muslimska brödraskapet. Risken med att erkänna organisationer kopplade till Muslimska brödraskapet som de viktigaste företrädarna för muslimer i Sverige är att en minoritet politiskt orienterade och missionerande aktivister ges möjlighet att flytta fram sina positioner i offentligheten på en bekostnad av majoriteten av alla de som har en muslimsk kulturbakgrund. Detta bidrar till att skapa politisk och social polarisering genom att ställa ett föreställt vi muslimer mot ett föreställt dem icke-muslimer. Det är en identitetspolitisk strategi som ställer grupper mot varandra och därigenom har en negativ inverkan på integrationsprocessen. Vi Sverigedemokrater anser inte att det är rimligt att ge statligt stöd till religiösa rörelser som predikar att religiösa lagar trumfar dem i svenska lagboken. Rörelser som har bidragit till radikalisering och IS-rekrytering samt bjudit in talare som spridit antisemitiska, homofoba och antidemokratiska budskap. Vi har även lagt motion om att stoppa utländsk finansiering av moskéer. Vi vill inte att islamistiska stater finansierar byggen av wahhabistiska och salafistiska moskéer på svensk mark, då vi vet att detta leder till radikalisering.
Det är som så att om det är en rik gulfstat som erbjuder finansiering av en moské så är det alltid förenat med villkor. Villkor till imamen eller imamerna att de ska börja följa en mer wahhabistisk eller salafistisk inriktning av islam. De vill tolka Koranen och leva på det sätt som man levde på Mohammeds tid. Vi har även lagt in en motion att förbjuda heltäckande slöja och slöja på barn i förskolan. Heltäckande slöja, det vill säga burka eller niqab, samt slöja på småflickor, är tyvärr ett tecken på en begynnande radikalisering. Vi har visserligen religionsfrihet i Sverige, men denna religionsfrihet innebär också rätten att slippa religiösa påbud. Din religionsfrihet tar slut när den inskränker på min religionsfrihet eller min frihet att slippa religiösa påbud. Burka och niqab är en helmaskering där endast ögonen syns och ibland inte ens dessa. I våra dagliga interaktioner med människor så försvinner 90% av kommunikationen när man har en sån här helmaskering. Och det drabbar ju även de som inte vill. Alltså vi lever ju i ett samhälle där vi alla måste kunna umgås och interagera med varandra. Och då drabbas ju även de som inte vill ha någonting med det här att göra. I Sverige så låter vi dessutom barn vara barn. Vi sexualiserar inte småflickor. Slöjan är ett kvinnoförtryckande plagg som skapats av män för att deras kvinnor inte ska väcka åtrå hos andra män. Och vi tycker att det här är en helt felaktig syn att applicera på små barn. Vi har även lagt en motion om förbud mot bönutrop. Ofta har bönutrop från moskéer jämförts med kristna klockringningar som är motiv till att tillåta utrop från moskéer i religionsfrihetens namn. Skillnaden är dock avsevärd och de kristna klockringningarna är en del av vårt kulturella och historiska arv. Vår nation är av historiska skäl präglad av kristendomen. Att tänka bort en närmare tusenårig historisk prägling är inte i enlighet med verkligheten. Även ateister accepterar kristna klockringningar, om inte annat som en historisk restpost. En annan avgörande skillnad mellan den kristna klockringningen och det muslimska bönutropet är att klockringningen är en oartikulerad ljudsignal, medan det muslimska bönutropet innehåller ett religiöst artikulerat påbud i form av trosbekännelsen. Denna trosbekännelse syftar inte minst till att visa makt och kontroll över ett område, men också att invånarna är muslimer samt Allah är den enda guden och Mohammed är hans profet. Denna skillnad är avgörande betydelse vad det gäller religionsfrihetens rätt till friheten från religiösa budskap på offentlig plats. Religionsfrihet innebär nämligen inte att man har rätt att göra vad som helst. Religionsfrihet innebär också en frihet från tvång, en frihet från religiösa uttryck och religiös propaganda i det offentliga rummet. Herr talman, deltagande i terrorresor eller felaktigt förvärvade eller uppenbart förbrukade medborgarskap ska kunna återkallas, även om det innebär att en sådan person blir statslös. I regeringsformen idag, så, som tidigare talare nämnde, så går ju inte det. Men enligt internationella konventioner så tillåts det att medborgarskapet återkallas i två fall. I det ena fallet om medborgarskapet har getts på felaktiga grunder såsom mutor, hot eller helt oriktiga uppgifter såsom falsk identitet. I det andra fallet om en medborgare tagit värvning i en annan stats tjänst eller begått allvarliga brott mot staten. I det senare fallet får medborgarskapet inte återkallas om det kan leda till statslöshet enligt internationella konventioner. Om vi gjort klart från början att all migration är förenat med vissa villkor så hade det haft mycket lättare att hantera de utmaningar som nu oundvikligen måste lösas. Människan är anpassningsbar och villkor för migration till ett annat land är det normala i vår omvärld. Det är i Sverige som ett onormalt och för övriga världen bisarrt sätt att hantera migration kommit att utvecklas. Följden av denna misslyckade integration har i omvärlden gjort Sverige till ett avskräckande exempel på vad man inte ska göra. Och det är hög tid att ändra på detta nu. För övrigt så har vi även stått upp för den här reservationen med äganderätten. Det är ju som så att idag så kan länsstyrelserna klassa skogsägares mark som nyckelbiotoper om de hittar någon specifik
art eller något sånt där. Och problemet här är ju att det är ganska många områden här gäller och det är stora arealer. Och den här ägaren då till de här markerna får i det skedet inte någon ersättning förrän han har klassat det här som ett naturskyddsområde. Så de befinner sig i limbo där fram tills dess. Och det är även som så att de här skogarna har ju gått i arv i generationer i de här familjerna. Och det är ett ganska så brutalt ingrepp på äganderätten. Därför har vi valt att även stödja den här reservationen om det då. I övrigt så vill jag bifalla reservation nummer 13. Och naturligtvis står vi bakom samtliga andra reservationer, men för tids vinning så bifaller jag endast den reservation nummer 13. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Linda Ylivainio, Centerpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Jag vill börja med att yrka bifall till reservation 4 i punkt 3 och reservation 20 i punkt 17. Låt mig börja med argumentationen för reservation 4, mänskliga rättigheter i Europa. Kampen för mänskliga rättigheter, för demokrati och rättsstatlighet, den har pågått länge, i århundraden, och den pågår än idag. När Sverige firar 100 år av demokratins genombrott genom införandet av allmän och lika rösträtt så inser vi att demokratin fortfarande behöver försvaras än idag. Mänskliga rättigheter behöver utvecklas i Sverige och mänskliga rättigheter behöver försvaras i Europa. I Sverige så fick vi nyligen en utredning, en departementspromemoria om ett eventuellt institution eller institut för mänskliga rättigheter. Det ska bli intressant att följa hur regeringen kommer att hantera den utredningen. Inte minst inom det område som gäller samiska rättigheter så ser vi nu en ganska dynamisk rättsutveckling. Vi vet att den nordiska samekonventionen är på gång. Vi vet att konsultationsordningen ska snart gå till lagrådsremissen. Och det kommer fler förslag på det här området. Och det kommer bli intressant att se hur den här politiken kommer att utvecklas. Låt mig därefter gå tillbaka till reservation 20 som handlar om stöd till hågkomst av förintelsen. Herr talman, den judiska minoriteten i Sverige lever under mycket stark press. Det judiska folket i Sverige utsätts för hat, hot, trakasserier och förföljelser. I helgen, i fredags närmare bestämt, så invigdes så kallade snubbelstenar här i Stockholm. De har invigts tidigare runt om i Europa och de finns nu i vår huvudstad. Syftet med de här stenarna, som är små gatstenar med mässingsplaketter ovanpå, är att mana till eftertanke. Syftet är att påminna om de som gick under i förintelsen och hedra de människorna. Det var så att vi visste att förintelsen ägde rum, men vi valde att vända bort blicken. Därför är det så att så länge vi har förintelseförnekare i vårt land, så länge vi som land inte förmår att skydda den judiska minoriteten och judars religionsfrihet, så menar Centerpartiet att samhället behöver ge stöd till ideella organisationer som bland annat ordnar hågkomstresor till förintelsens minnesplatser. Fru talman, låt mig avslutningsvis beröra tillkännagivandet om äganderätten och näringsfriheten. Skiftande politiska vindar har gjort att den förvisso grundlagsskyddade äganderätten ändå har utmanats i närtid. Försök att beskära äganderätten har gjorts. Jag hoppas därför att den majoritet som nu finns i utskottet också vinner en majoritet i kammaren. Även om det är så som kollegan Thomas Hammarberg poängterade att sådana här ingrepp ska ersättas fullt ut, så är det ändå inte så lätt i praktiken för de som blir drabbade av äganderättsinskränkningar. Låt oss ta ett annat exempel än de vi har med i betänkandet. Låt oss ta kustfiskarna i Haparandas skärgård, som hela tiden utsätts för restriktioner när det gäller fisket. Det senaste är nu en bestämmelse från Havsvattenmyndigheten om att de inte får fånga fenklippt lax. De här ingreppen, de ska ersättas enligt grundlagen. Men varje sånt här ingrepp bygger på
att den som utsatts för dem orkar driva rättsprocesser. Att driva rättsprocesser mot staten är kostbart. Det kräver mycket resurser. Och därför så kan jag tyvärr inte idag säga att näringsfriheten i vårt land är orubbad. Och det är därför vi behöver ha den här utredningen. Så jag hoppas att vi vinner ett parlamentariskt stöd för att se över hur ytterligare grundlagen kan stärka skyddet för äganderätten. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går nästa ord till Jessica Wetterling, V, för anförande. Tack, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till reservation 3. Vänsterpartiet står givetvis bakom alla reservationer som vi har undertecknat, men för tids vinning. Våra grundläggande fri- och rättigheter har skydd enligt regeringsformen. Där står det bland annat att den offentliga makten ska utövas med respekt för alla människors lika värde och för den enskilda människans frihet och värdighet. De får aldrig tas för givet och de måste försvaras varje dag. Vi ser hur grundläggande demokratiska och rättsstatens principer hotas runt om i Sverige, Europa och i världen. I flera EU-länder så finns det en utbredd diskriminering av hbtq-personer och i många länder förvärras läget. Även inskränkningar mot det fria ordet sker. Detta känner vi till och vi pratar mycket och ofta om dem. Men vad gäller personer som tillhör gruppen hbtq-personer och transpersoner så blir det bara värre och värre på väldigt många ställen. Och det är tydligt att ett EU-medlemskap inte är en garant för att personer ska undgå diskriminering. Och det är också tydligt att många länder försämrar sina regelverk och diskriminerar allt mer efter att man har gått med i EU. Det borde få konsekvenser när medlemsländer väljer att inskränka sina medborgares rättigheter. När medlemsländer inte efterlever de mänskliga rättigheterna måste man kunna agera och vidta åtgärder mot dessa. En mänsklig rättighet är att få vara den en önskar. Och idag får inte alla det. Sverige är fortfarande ett land där priset är högt för den som utmanar normer om kön och könsidentitet. Att kunna få uttrycka sin könsidentitet på sina egna villkor är att betrakta som en grundläggande mänsklig rättighet. Det är en rättighet som trots detta inte respekteras i Sverige. Processen för att få ändra juridisk kön är idag komplicerad med långa väntetider, orimliga krav och ibland med bristande bemötande som skapar ohälsa. Länder som Argentina och Malta har avskaffat alla krav vid ändring av juridisk kön. Vänsterpartiet vill gå samma väg. Vi anser att varje individ själv ska få avgöra sitt juridiska kön. En modern könstillhörighetslag behöver utgå från verkligheten. Och för många är könstillhörigheten självklar, men för andra är uppdelningen i man och kvinna mindre självklar. Och därför är det viktigt att det finns en möjlighet att välja ett tredje juridiskt kön. Att erkänna ett tredje kön i lagstiftningen skulle dessutom innebära att vi rör oss från den nuvarande tvåkönade modellen och vidga våra föreställningar. Om vi inte är så fasta i våra föreställningar om vad som är typiskt manligt och kvinnligt skapas förutsättningar för en större variation i hur vi uttrycker oss i våra könsroller samtidigt som det på sikt kan ändra negativa attityder och minska fördomar mot transpersoner, intersexuella och andra personer som idag ses som normbrytare. Detta skulle i sin tur leda till att diskrimineringen och våldet mot dessa grupper minskar. En grundläggande princip är att det tredje alternativet i så fall ska vara en valmöjlighet för de personer som själva önskar det, inte något som individer tilldelas. Och en annan viktig princip är att det fortsatta behovet av könsuppdelad statistik ska beaktas. Ett tredje juridiskt kön ska vara frikopplat från eventuella medicinska processer. Det ska inte krävas ett medicinskt ingrepp för ett juridiskt könsbyte. Att byta kön bör vara en snabb och enkel process. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Tuve Skånberg, Kristdemokraterna, för anförande. Tack så mycket, fru talman. I betänkandet Fri- och rättigheter så har vi
ett antal förslag som har kommit in motionsvägen. Och det hanteras ju så som KU hanterar allting som har med grundlagen att göra. Där vi kan gå fram med en bred enighet, där går vi fram. Annars så blir det reservationer och man får se det som förslag till goda idéer. Också Kristdemokraterna har ett och annat förslag som man vill föra upp på dagordningen. En sådant förslag är att likt Norge inrätta en värdekommission, en grupp som är brett sammansatt av samhällets olika företrädare som är relevanta i det avseendet, samtala om värderingsfrågor. Betydelsen av tillit kan inte överskattas, tillit för ett människovänligt och demokratiskt samhälle. Varje dialog, varje diskussion blir till en meningslöshet om inte det för de diskuterande finns ett gemensamt etiskt minimum. En sån värdegrund skulle vara till värde, inte minst för den som kommer utifrån från ett annat värdesystem, till hjälp för att hålla samman Sverige. Så gjordes i Norge för en del år sedan och så skulle kunna göras i Sverige. Reservation 9. En annan reservation handlar om, och det är reservation 24, handlar om förebyggandet av våldsbejakande extremism och radikalisering. Där Kristdemokraterna lyfter fram ett antal förslag som ytterligare mot bakgrund av det som redan sker skulle kunna ske ännu mycket mer. Ett mer offensivt och konkret arbete i kommunerna för att förebygga att människor ansluter sig till terrorceller eller blir till exempel IS-krigare eller den motsvarighet som finns nu när kalifatet har fallit. Kommunerna måste ha konkreta strategier för hur man stärker tolerans, icke-diskriminering, grundläggande rättigheter och dialog. Och för det tredje och sista så finns reservation 14 som fru talman jag yrkar bifall till. Det handlar om återkallande av medborgarskap. Och där är Kristdemokraterna så sparsmakade så att vi bara säger när det är uppenbart att en person fått svenskt medborgarskap genom muta eller bestickning bör det genom en grundlagsändring vara möjligt för domstol att återkalla medborgarskapet. I det fallet ligger ansvarsbördan på myndigheten. Tidigare så sa kollegan och ledamoten Thomas Hammarberg, Socialdemokraterna, att vi måste stå upp för att inte ändra medborgarskap och beröva människor medborgarskap och göra dem statslösa. Och det är naturligtvis den grunden vi gemensamt står på. Det är så lagen ser ut idag. Men det finns det också det här fallet när det är uppenbart att det har varit bedrägeri. Då menar Kristdemokraterna att då bör man kunna, just i detta speciella fall, kunna pröva det. Och om jag förstod honom så var dörren inte helt stängd, även om han ju inte yrkade bifall till reservationen. Men det gör jag alltså, fru talman. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då går ordet till Bengt Eliasson, L, för anförande. Fru talman, inledningsvis vill jag understryka att jag givetvis står bakom samtliga reservationer från Liberalernas sida i det här betänkandet, men för tids vinnings skull så yrkar jag enbart bifall till reservation 6 under punkten 3. Fru talman, först så vill jag bara visa på att i det här betänkandet har vi tillkännagivande som är av en väldigt, väldigt viktig principiell natur. Det handlar om, som flera föregående talare har sagt, om att samhället måste värna ytterligare äganderätten och skydda den enskildes egendom. Det är ett sluttande plan när det gäller de här delarna som Sverige befinner sig på, där intrången i äganderätten faktiskt blir allt fler och tydligare och tydligare. Många skäl är naturligtvis väldigt behjärtansvärda när man ser på dem. Men generellt, men ser man det på enskilt och styckvis, så blir det ytterligt bekymmersamt. Och det behövs enligt utskottet ett väl avvägt regelverk som värnar den enskilda äganderätten och egendomsrätten.
Regeringen bör ta initiativ till en parlamentariskt sammansatt kommitté med uppdrag att se över och stärka det grundlagsreglerade egendomsskyddet. Fru talman, jag vill också lyfta fram det särskilda yttrande som jag har lämnat in i det här betänkandet. Och det handlar om en annan väldigt viktig fri- och rättighet, och det är religionsfriheten. Som är en okränkbar fri- och rättighet och en omistlig del i ett fritt samhälle. Det allmänna måste konsekvent arbeta mot alla former av hatbrott mot religionsutövning på vilket sätt det än sker. Och alla slags attacker mot gudstjänstlokaler och andra platser för trossamfundens verksamhet. Inte minst den judiska minoriteten är särskilt utsatt och behöver särskilt skyddas. Och även ett antal moskéer har ju utsatts för väldigt svåra angrepp, och även här behöver skyddet stärkas. Det förekommer också kristofobisk hatbrottslighet, liksom hatbrott mot andra religiösa grupper. Det särskilda statsanslaget för säkerhetsstöd till trossamfund, det är av väldigt stor vikt för att underlätta trossamfundets egna trygghetsarbete. Men det är också av största betydelse att Polismyndighetens underrättelse- och utredningsverksamhet gällande hatbrott mot trossamfunden fungerar effektivt och stärks. Eftersom de här frågorna delvis hanteras inom budgetprocessen med tillhörande myndighetsstyrning, så har jag valt i det här sammanhanget att inte reservera mig till förmån för motionen, utan istället göra kammaren uppmärksam på det här särskilda yttrandet. Fru talman! Att respektera Europakonventionen, det är ett grundläggande krav på att bli medlem i Europeiska unionen. Den nya europeiska utrikestjänsten arbetar varje dag runt om i världen för att stärka just de mänskliga rättigheterna. Samtidigt så är EU sämre på att följa upp och garantera utvecklingen av mänskliga rättigheterna i de länderna som redan är medlemmar. EU är en avgörande aktör för att lyfta stater till att bli rättsstater. Men ett EU-medlemskap är i sig ingen garant för att de grundläggande fri- och rättigheterna alltid respekteras. EU saknar idag effektiva verktyg för att motverka brott mot de mänskliga rättigheterna av dess medlemsstater. Och Sverige måste därför driva på skyndsamt att det skapas en MR-mekanism, en mekanism för mänskliga rättigheter inom EU, som innebär tydliga konsekvenser för de medlemsstater som inte garanterar de rättigheterna eller själva begår brott mot medborgarnas grundläggande fri- och rättigheter, som vi tyvärr ser på för många håll i vårt Europa idag. Fru talman, vi vill också ge kommissionen möjlighet att dra ett medlemsland inför EU-domstolen för brott mot de grundläggande värderingar som listas i artikel 2 i Lissabonfördraget. Kommissionen måste kunna föreslå mycket kännbara sanktioner i form av exempelvis frysning av EU-stöd eller använda möjligheten för att dra in rösträtten i rådet. Det bör vara lika självklart att priset ska vara högt för att bryta mot unionens grundläggande värderingar som mot unionens ekonomiska regelverk. Det är väldigt märkligt att man skiljer på de här två delarna. Det första steget mot den sanktionsmöjlighet vi vill se skulle vara att Europeiska unionens byrå för grundläggande rättigheter årligen publicerar en lägesbedömning av fri- och rättigheter i varje medlemsstat. Det skulle göra det väldigt, väldigt tydligt vad det är som sticker ut. En sådan bedömning skulle exempelvis kunna rapportera om utvecklingen i Ungern vad det gäller repressiva flyktinglagar, pressfriheten och domstolsväsendets oberoende. Saker som är värda att släpa fram i ljuset och belysa. Fru talman, EU måste stå fast vid de värderingar som har grundat Europa. Demokrati, rättsstat, respekt för mänskliga rättigheter, fri rörlighet och öppenhet mot omvärlden. Länder som kränker rättsstatens principer måste kunna bli föremål för kraftfulla markeringar från EUs sida. Med detta så vill jag öka bifall som sagt till reservation 6. Tack! Tack så mycket, och då går ordet till Jonas Eriksson, Miljöpartiet.
för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. I det här betänkandet har SVMP en reservation. I övrigt står vi förstås bakom utskottets majoritet och yrkar därmed också bifall till utskottsmajoriteten i övrigt. Det här betänkandet handlar om viktiga fri- och rättighetsfrågor. Och där har Miljöpartiet lagt flera motioner, men i det här betänkandet endast en som berörs. Och den handlar om människor som inte vill, kan definiera sig vare sig som man eller kvinna. Vi tycker att det är rimligt att människor i ett inkluderande samhälle ska kunna definiera sig själva. Fler länder har valt att införa möjligheten att välja ett så kallat tredje juridiskt kön. Talare innan mig har också lyft den här frågan. Vi tycker att det är rimligt att Sverige bör gå i den här riktningen och förordar därför i en av våra motioner en utredning av detta. I betänkandet behandlas också ett antal motioner som snarare vill införa fler förbud mot idag mänskliga rättigheter. Som vill begränsa människors frihet när det gäller att använda vissa kläder och religiösa uttryck. Jag är glad att det finns en tydlig majoritet i utskottet för att yrka avslag på de motionerna. KU föreslår också kammaren ett tillkännagivande om stärkt äganderätt. Det har alltså vi i Miljöpartiet, S och V valt att reservera oss emot. För min del bygger avståndstagandet på att grundlagsförändringar inte bör ske lösryckt, fråga för fråga och inte allt för ofta. Äganderätten är också en del i den flerpartiöverenskommelse som S, MP, L och C har valt att se över. Jag tycker att vi bör börja med det arbetet först innan man tar ett större helhetsgrepp. Ett visst utredningsarbete pågår redan när det gäller rådighetsinskränkningar. Och riksdagen har redan nyligen gjort ett tillkännagivande just om detta och kring kompensation vid inskränkningar i äganderätten. Och som en tidigare talare redan påpekat så framgår det i regeringsformen att begränsningar i rätten att driva näringsverksamhet eller utöva ett yrke endast får införas för att skydda angelägna intressen. Allmänna intressen ska väl betonas. Och detta samlat menar jag utgör fullgoda skäl för att inte stödja utskottsmajoriteten i just denna punkt. Och med detta skulle jag vilja önska talmannen och talmanspresidiet och övriga tjänstepersoner här framme och övriga delar av riksdagen ett gott slut på riksdagsåret och en trevlig sommar när den väl kommer. Tack, fru talman. Tack för det. Får jag fråga, ska jag uppfatta att reservationen är nummer 17? Nummer 17. Ja, och där yrkar du bifall till den. Nej, men det tror jag att talmanspresidiet uppfattar Thomas Hammarby. Ja. Ja, men du också? Nej, jag gjorde inte det. Du gjorde okej. Tack. Då ska vi se. Då är det John Widegren, Moderaterna. Varsågod, anförande. Tack, fru talman. Jag väljer idag att gästspela här i konstitutionsutskottet ifrån miljö- och jordbruksutskottet eftersom att talas äganderätt och äganderätten är en oerhört viktig del i de gröna näringarna. Flera har sagt innan här i talarstolen idag att äganderätten är grundlagsskyddad och ja, det är den. Tyvärr så är det inte tillräckligt starkt idag. Många människor inom de gröna näringarna upplever mer och mer urholkad äganderätt och att de avgränsas och begränsas i sitt verkande. Den här tillkännagivandet om att tillsätta en parlamentarisk kommitté är ett jättebra steg på vägen. Vi behöver ha alla typer av ansatser för att stärka äganderätten. Och jag är mycket medveten om att inom regeringskansliet just nu pågår ett arbete om att tillsätta en äganderättsutredning. Men jag är helt övertygad om att den äganderättsutredning hade landat ner på ett annat sätt än man hade tillsatts av en moderat statsminister. De gröna näringarna är några av våra viktigaste näringar. Och
De kommer vara den viktigaste delen i en omställning till ett miljö- och klimatsmart samhälle. Därför behöver vi begränsa de inskränkningar som sker just nu hos de gröna näringarna. Fru talman, den som sår ska också kunna skörda. Och det tycker jag är en viktig grundbult. Och när man säger så ska man tänka att ja, sår man ett hektar vete så kanske det är för ett år. Men när man sår tall, då pratar vi om 80-100 år. Och då behöver vi långsiktiga förutsättningar för det enskilda ägandet. Skogsstyrelsen tar nya krafttag nu när det gäller nyckelbiotopsinventeringen. Och man talar om att skydda ytterligare 500 000 hektar. Det är alltså marknadsvärden till 30 miljarder vi pratar om. 30 miljarder som då de här skogsägarna ska de få ersättning från staten. 30 miljarder är mycket pengar. Ska vi ha ersättningsmark i den storleken? Det finns inte. Det här behöver utredas. Vi behöver utreda hur vi kommer vidare. Och det finns faktiskt tillkännagivanden om hur vi ska till exempel bemöta nyckelbiotoper på ett rättssäkert sätt för skogsägarna. Därför är jag extra glad idag såklart när konstitutionsutskottet tar det här kloka beslutet. Och jag ser fram emot den kommittén och jag ser fram emot ett fortsatt arbete för att stärka äganderätten för de gröna näringarna. Därför kommer vi att behöva. Tack. Tack så mycket. Konstitutionsutskottets betänkande 27.